Kenzo, Raro, kom hier. Ja, moet de Kenzo wel mee alles. Open, alleen. Kom hier. Raro. Jag bara inte får en kanin i ytter eller något nu för ibland... Kom igen! Alltså lägger jag så tugga på den här fulige. Så, kom igen! Det är jag! Kom igen! Bra Kenzo, kom igen! Nu kan man kan leka, ja. Bra! Här är full i bil. Bra Alice! Jag har alla koll så de inte... Brudarna vill vitsa bara. Ja, man är lite rastig så får... Och det överstyr så snabbt. Och han får gå egna vänder. Håll i kom. Det är bra. Så jag har gitt på någon skott. Du, hur kom du dit? Han har ju din busa. Vad gör du där uppe? Du kom han in. Vart gör du vägen? Var är Molly Mäck? Det är jag. Ja, det kommer Alice. Var är Alice? Ja, är det polis? Hej, ja, det är bra. Jag kollar att Matti har rivit något hos mig. Hemål. Men du, Sessa ska du upp inne. Jag tänkte att du får slåss honom, men det blir inget kvar. Det är bra, Alice. Full fart, ja. Nej, inte ner där. Hej, Alice, kom! Jag har sagt, det är lite is i träsket, så jag vet inte att de trampar igenom någonstans. Det är bra. Vad har du hittat, Sessa?